Vad är det ni sänder, Claudia?
Okay.
Yay! Y'all won! Bad though. Let me know the comments! You can put it off then. Som ni är ute på min iPhone.
Nej, musiken har inte börjat än. Daniel, jag älskar dig. Du är bäst i hela världen, Daniel. Daniel, jag älskar dig. Du är bäst i hela världen. Så Daniel ska bli till dig. Okej, så går jag. Fysiskt, nu i 5, 4, 3, 2, 1, 0. Går jag iväg? Fäst! Tyst också! Wow! Och sen är det videon slut. Och där videon får du komma och på YouTube. Åh, Daniel. Såg du Daniel? Men vilken färg? Den där från Freddy. Ja, björnen Daniel. Såg du? Freddy Fazbear. Jag såg det. Vilken färg? På din iPad. Så han kom du på din iPad? Ja. Kom du på din iPad? Jag har aldrig sett mig spela Robin. De har fått mig spela Robin på mandat och Bobby i Tibi. Okej. Tack. Det här videon som vi fick se det på telefonen har står det 20 gånger. Guld och massa. Hä? Guld, diamanter. Thank you.
开这个吧，给你开这个，我逛逛，他们我逛逛，iPhone TV 就是看多了嘞，Like you know, the heart of you, the poor I couldn't. Nay, you are in the music for somebody. Because you sent no suit. Nu! Jag får inte få ljudet nu. Thank you, that... Oh my god. What? Oh, yeah, I got it.
Fire in the zoo. Go. Men die slijpen ook wij de boom. Dan de kans op en met om de blikken open, zo je de blijven rijden. Dan ja. Dan moet je het niet hebben, die kost er uit. Ja. Die kost dan om 500 euro. Dan moet je het voor de robot van je. 600. Dan moet je het voor een beetje robot van je. Ja, voor een mini robot. Ik moet je nog wat zouden. Nog tien minuten. Niet te jagen. Dit is niet te lang. Dan moet je nog 15 minuten aan de bal. Maar je hebt 20 minuten nog voor. Papa, zie je haar? Zie je een robot? Is dat? Om de volgende keer dan weer na. Om de volgende keer dan weer na. Alle opvangende. Je kunt de telefoon van ons teleporteren. Wat ben je dus? Teleporteren is 400 euro. Mag zijn opvangende. Oké. Nee. Iemand dan met pedo-vlogging en is het dus niet te vloggen. Nee, wat voor? Is het vloggen niet te lengen? Ja. We're gonna vlog. Come. Dog. Yeah. Hey, vlogger.